Hej och välkomna till Vi som besegrar. Det här är programmet där jag tar mig an de där spelen som jag bara klarat en gång tidigare eller kanske till och med aldrig har klarat, samtidigt som man ger er lite tips och tricks längs vägen. I dagens avsnitt så tänkte jag visa hur man klarar Shadowgate till NES. Precis som med Rygar som vi besegrade i tidigare avsnitt så är det här en request från en av mina fantastiska prenumeranter, Mr. Wii Sweden, som i kommentarsfältet till Vi som besegrar Bayou Billy frågade om jag inte kunde ta mig an Shadowgate, och självklart kan jag göra det. Shadowgate skapades av Icom Simulations 1987 och var det tredje spelet av fyra i en spelserie med peka- och klicka-spel till Apples Macintosh vid namn The MacVentures. Spelet portades och dök upp till NES i staterna 1989, medan vi som vanligt fick vänta lite extra och fick det först 1991. Av någon anledning så var spelet då översatt till svenska, vilket gör det till ett av fyra spel som fick den behandlingen. För en riktig djupdykning i Shadowgate och de andra spelen som översattes till svenska så kan ni kolla in avsnitt 3 av I backspegeln med Bison, när Nintendo var på svenska, som dyker upp som en länk nu och även i slutet av detta avsnitt. Men nu är det dags att samla modet, gnugga geniknölarna, trycka på prenumerationsknappen, lämna en like och ta steget över tröskeln till slottet Shadowgate. Den här genomspelningen kommer att bara bestå av exakt vad man måste göra för att klara spelet snabbt och smidigt. Jag kommer inte att klicka på varenda liten pixel i varje rum och läsa beskrivningar av saker som vi inte kommer att interagera med. Jag kommer heller inte gå igenom alla sätt som man kan dö på i spelet eftersom videon då skulle bli alldeles för lång. Vi börjar spelet utanför ingången och vi får spelets story förklarad för oss. När vi väl får kontrollen så ser vi att vi har en väldans massa kommandon för vad vi vill göra i spelvärlden. Vi kan välja att titta närmare på föremål eller att ta dem, öppna eller stänga dörrar eller föremål, använda föremål antingen från vår ryggsäck eller från själva slottet, lämna föremål som vi inte behöver, det här kan dock bara användas på vissa ställen, och avslutningsvis har vi också möjligheten att slå, här felstavat som slä och att tala. Kommandot gå är också felstavat som gä för övrigt. Anledningen till detta är att Kempko som portade spelet inte inväntade den svenska Nintendo-distributören Bergsalas sista korrekturläsning utan slutförde spelet ändå. Nu tror jag att de flesta som spelade spelet förstod vad det egentligen skulle stå, men Bergsalas lösning på problemet blev att skicka med en lapp till varje spel med en rättning av felet. Men tillbaka till spelet nu. Det första vi ska göra är att använda kommandot öppna, men inte på dörren utan på dödskallen över dörren. Skallen glider undan och vi kan hitta nyckel nummer 1. Ta nyckeln och tryck sen på B-knappen för att nolla det valda kommandot och gå ner till dörren och tryck på A-knappen. Alla olåsta dörrar går att öppna med A-knappen istället för att välja kommandot öppna. Om vi dessutom trycker A-knappen på en redan öppnad dörr så slipper vi använda gå-kommandot eller trycka på den lilla kartan i vänsterhörnet för att gå igenom den. På andra sidan dörren så visar det sig att den onde Lord Warlock redan är medveten om vår närvaro och att han inte är oroad för att vi ska sabba hans planer, så han låter oss fortsätta vårt äventyr. På väggarna här så hittar vi ett av spelets viktigaste föremål, facklorna. Som vi kan se så har vi en brinnande fackla strax ovanför vår ryggsäck och om den facklan slocknar så dör vi, så det är ganska prio att hålla den vid liv. Vi har även möjlighet att ha två facklor igång samtidigt för att vara extra säkra, men min rekommendation är att bara tända en ny när den gamla håller på att slockna. Facklorna är inte baserade på tid utan på vad vi gör i spelet. En fackla håller för 60 rörelser och kommer att börja varna för att den håller på att slockna när det är 7 rörelser kvar. En rörelse i det här fallet är allt från att öppna dörrar, röra oss mellan rum eller plocka upp föremål. Nya facklor finns på väggarna runt om i slottet, så se till att plocka upp alla som du ser. Tryck på använd och markera nyckel 1 och tryck sen på dörren i mitten av skärmen. Skrubbdörren till höger kräver en annan nyckel så vi kommer snart att återvända hit.
När vi plockar upp den andra facklan på väggen i det här rummet så ser vi att den får en egen rad istället för att räknas till totalen. Detta är en ledtråd om att den kommer att användas till något annat senare. Men just nu så vill vi använda kommandot öppna på boken som ligger på skrivbordet i mitten av rummet. Om vi försöker att ta boken så öppnas en fallucka och vi får ett snabbt slut på vårt äventyr. I boken så hittar vi nyckel 2 som leder till skrubben vi passerade i förra rummet, så plocka upp den och tryck sedan på fyrkanten längst ner på kartan. Använd nyckel 2 på skrubbdörren och gå in. Här hittar vi ett svärd och en slunga. Plocka upp båda och backa sedan ur rummet. Gå tillbaka till rummet med boken och notera att en av stenarna i hörnet av rummet ser lite märklig ut. Välj att öppna den så avslöjas en hemlig gång. Gå in i den. Ta silverpilen som hänger på väggen. Facklorna i det här rummet går inte att rubba. En ledtråd om att de kanske kan användas på något annat sätt. Använd kommandot använd på den vänstra facklan för att avslöja ännu en hemlig gång. Gå in i den. Här får vi två val av trappa, men det är bara en som fungerar för tillfället. Försöker man gå upp för den högra trappan så kollapsar den och vi dör. Så lägg den bara på minnet för tillfället. Notera också de två prydnadsormarna på pinnarna i början av bron. Ännu en ledtråd till senare. Gå upp för den vänstra trappan. Vägen blockeras av en vålnad. För att besegra den så tar vi kommandot använd på en av våra brinnande facklor och klickar sen på den här facklan som fick en egen rad i ryggsäcken. Den börjar då brinna med ett vitt sken och vi kastar den automatiskt på vålnaden som genast dör. Igen. När vålnaden är borta så kan vi plocka upp kappan som hänger på väggen. Glöm inte att ta facklorna och öppna sedan dörren och gå igenom. I det här rummet så väljer vi att titta på skylten på väggen inte bara en utan två gånger för att lära oss spelets första trollformel av totalt 5. Välj sedan talakommandot och leta fram trollformen Epor i ryggsäcken.
Plocka upp flaskan längst till vänster på hyllan. Den kommer att få namnet flaska 2 i ryggsäcken. Och förutom en flaska med heligt vatten som vi kommer att hitta senare i spelet så är det här den enda flaskan som vi behöver plocka upp. Alla andra flaskor är antingen fyllda med gift som dödar oss eller så har de ingen effekt alls. Skulle det vara så att du ändå råkar dricka upp den här flaskan av misstag så finns det ett par till flaskor med nummer 2 i slottet. Men flaska 2 är obligatorisk och använder vi den på fel sätt så går det inte att klara spelet. Innan vi klättrar upp för repet så noterar vi att det ser ut att vara ännu en hemlig dörr gömd i väggen längst bort. Men just nu så har vi inte föremålet som behövs på andra sidan. Efter att ha kommit upp på övervåningen så ser vi 3 speglar och en kvast lutad mot väggen. Plocka upp kvasten och facklarna och tryck sedan på den nedersta fyrkanten på kartan för att gå till det intilliggande rummet. Vi befinner oss nu i en krypta med kistor ut efter väggarna. Välj öppna och tryck på kistan närmast till höger som visar sig innehålla en mumie. Välj kommandot använd på en av våra brinnande facklor och tryck sedan på mumien. Den fattar då eld och lämnar kvar en spira i askan som vi stoppar ner i ryggsäcken. Det är ingen mening med att öppna någon annan kista i rummet där de inte innehåller annat än ombrå död och några värdelösa kopparmynt. Tryck sedan på den nedersta fyrkanten på kartan för att gå vidare till nästa rum. Vi står nu i en fyrvägskorsning där om vi går bakåt igen hamnar i bokrummet strax efter ingången. Men vi ska öppna och gå igenom den högra dörren. Vi ser ett skelett stå ute i sjön med en nyckel som vi vill ha, men just nu så blir vi bara hajföda om vi försöker ta den. Öppna istället dörren längst bort i rummet och gå igenom den. Här är ett sånt där rum som döljer ett av spelets viktigaste föremål men som är halvt omöjligt att hitta om man inte klickar på alla ställen på skärmen. Vi börjar med att plocka upp en av stenarna som ligger på marken. Den kommer att behövas som ammunition till vår slunga senare. Enligt kartan så finns det bara en väg till ur det här rummet förutom den vi kom ifrån, men den är blockerad av ett ras och kommer så förbli resten av spelet. Men det finns ett till rum här som inte syns på kartan och det är bakom vattenfallet. Så vi trycker på det här svarta området bredvid vattenfallet och plötsligt så står vi bakom det. Rummet är tomt förutom en sten på väggen som ser väldigt misstänksam ut. Dags för den enda nödvändiga användningen av kommandot slå i hela spelet. Stenen ramlar ner på marken och vi ser att påse nummer 1 gömde sig där bakom. Vi öppnar påsen och inuti den så hittar vi den vita, den röda och den blåa ädelstenen. Plocka upp alla stenarna och gå sedan hela vägen tillbaka till fyrvägskorsningen. När det här ljudet börjar spelas så betyder det att vår fackla håller på att slockna. Ta använd kommandot och tryck på raden i ryggsäcken med alla facklor så tänds en ny och vi kan fortsätta vårt äventyr. Om vi inte gör det så är det game over. Thank you.
Väl tillbaka i fyrvägskorsningen så öppnar vi den vänstra dörren och går in. Spelet gör en kommentar om att det är kallt i rummet, vilket är en ledtråd om vad föremålet vi kommer att hitta här kan ha för effekt. Ta facklorna och använd sedan den vita ädelstenen på det lilla hålet bredvid dörren. Ta kulan som dyker upp på piedestalen. Öppna dörren och gå in till nästa rum. I det här rummet så måste vi plocka upp skölden först av allt om vi inte vill bli flamberade av drakens eld. Skölden används automatiskt men den håller inte för hur många träffar som helst. Plocka upp spjutet och hammaren och gå tillbaka till fyrvägskorsningen. Gå in i dörren till höger som leder till sjön igen. Använd kulan på vattnet. Detta kommer att frysa vattnet så att vi kan gå ut till skelettet och hämta nyckel nummer 3. Innan vi lämnar rummet så måste vi dock ta med oss kulan igen, men den är ju numera fastfrusen under isen, så hur löser vi det? Vi tar kommandot använd på vår brinnande fackla och använder den på vattnet för att få upp kulan till ytan igen. Viktigt att vi inte använder facklan direkt på kulan för då slocknar den. Ta kulan och återvänd till fyrvägskorsningen. Vi ska nu tillbaka till reprummet, så framåt, vänster och ner genom golvet. Nu är det dags att öppna den hemliga dörren vi såg innan, så välj öppna och tryck på den gömda fyrkanten på väggen.
I det hemliga rummet så ser vi ett hål på marken som ser ut att rymma en ädelsten. Så vi väljer den blåa stenen och trycker på hålet. Efter att ha fått lite info om hur vi ska besegra den under Lord Warlock så har det plötsligt dykt upp ett pergament vid våra fötter. Vi öppnar rundan och lär oss vår andra trollformel, Humana. Nu ska vi upp för repet igen, tillbaka till spegelrummet. Vi ska nu använda hammaren på den mittersta spegeln i rummet. De andra två leder till en för tidig död, så undvik att ha sönder dem. Vi använder sedan nyckel nummer 3 på dörren som dyker upp. När vi går in i rummet bakom spegeln så ser vi att det är fyllt med eld och att det är alldeles för varmt för att kunna vara kvar. Som tur är så dör vi inte utan vi blir bara tillbaka skickade till spegelrummet igen. Lösningen här är att ta på oss kappan som vi hittade i rummet med vålnaden. Detta gör vi genom att först välja använd och sen kappan på alternativet mig nere till höger. Nu kan vi vistas i eldrummet utan problem. Nu när vi försöker öppna dörren i eldrummet så kommer en elddemon och blockerar vägen för oss. Den kommer inte döda oss direkt vilket ger oss tid att använda kulan på lågorna och släcka både elden och demonen i ett svep. Den här gången så går det inte att plocka upp kulan igen så efter att elden är borta så rör vi oss genom dörren och kommer fram till en bro. När vi försöker gå över bron så kommer ett troll upp och kräver tull för att vi ska få passera. Vårt svar på den begäran är att använda spjutet på honom. Thank you.
Efter att ha korsat bron så kommer vi till borggården där vi möter en cyklop. Om vi försöker att gå förbi honom så kommer han att döda oss, så vi måste försöka att lösa det här problemet på avstånd. Använd stenen i slungan och sen slungan på cyklopen. När han ligger på marken så tar vi tillfället i akt och använder svärdet på honom. Om vi inte gör det så måste vi kasta en sten på honom igen när vi kommer tillbaka hit om en stund. Använd kommandot använd på veven till brunnen och kommandot öppna på hinken som kommer upp. Ta handsken och gå sedan igenom dörren. I den här korridoren så börjar vi med att passa på att tända en ny fackla då den gamla börjar ta slut. Vi kan dock genast fylla på förrådet igen genom att plocka facklan som hänger på väggen. Vi ska sedan gå in i den första öppningen till vänster. Det lilla biblioteket är fullt med böcker som vi kan läsa för att få lite mer bakgrund till spelets story om man vill det. Men vi är bara intresserade av en bok här inne och det är den som ligger på skrivbordet. När vi försöker läsa den så visar det sig dock att den är skriven på ett språk som vi inte förstår. Öppna istället skrivbordet och läs dokument 3 och 4 för att lära oss trollformlerna Terrak och Illumina. Ta sedan nyckeln och glasögonen. Använd glasögonen på mig-alternativet för att sätta på dem och försök sedan läsa boken igen. Nu kan vi läsa det konstiga språket och förutom en ledtråd till ett pussel senare i spelet så får vi även lära oss spelets sista trollformel, Motari. Efter att ha gjort allt det så ser vi att det är ett litet hål i väggen bredvid bokhyllan. Ta den röda ädelstenen och sätt den i hålet. Gå in i det hemliga rummet.
Det enda intressanta i det här rummet är jordgloben i mitten av det. Om vi tittar på den så kan vi se att det går en skarv runt ekvatorn. Trollformen Terrax dokument handlade ju om att det var nyckeln till världen, så meningen är att man ska lägga ihop allt det och komma på att vi ska använda den trollformen nu. Plötsligt bildas en spricka i jordgloben som gör att vi kan öppna den och hitta nyckel nummer 6. Flaska 5 är oviktig så den låter vi ligga kvar. Nu ska vi tillbaka till korridoren utanför biblioteket. Nu ska vi ta den andra öppningen på vänstersidan. Vi är nu i slottets kennel och trots att det finns mycket att plocka upp på väggarna så är det mesta onödigt att släpa med sig. Om man har råkat dricka upp flaska 2 som vi hittade i reprummet så finns det en till här på hyllan till vänster. Den enda saken vi egentligen behöver är gömd i golvet. Vi trycker använd på den här lilla kedjeöglan för att få upp stenen och inuti den så hittar vi en flaska. I ryggsäcken så kommer den bara få benämningen vatten, men om vi tittar närmare på den så får vi även informationen om att det är ett kors på flaskan, vilket gör den till heligt vatten. Tack vare Nintendos strikta censurregler vid den här tiden så var religiösa saker ajabaja. Att de gör ett kommande pussel mycket svårare att lösa om man inte tittar närmare på flaskan brydde de sig inte så mycket om. När vi har plockat upp flaskan så ska vi gå vidare ner för den lilla trappan till höger. Vi befinner oss nu i en liten trädgård med en fontän. Fontänen har dock syra istället för vatten så om vi vill ta flöjten som ligger och guppar övers på strålen så måste vi ha något skydd för handen. Som handsken vi hittade i hinken på borggården till exempel. Med kommandot använd så väljer vi handsken och mig för att sätta på den. Nu kan vi ta flöjten utan att ta skada. Med flöjten i hand så ska vi direkt välja att använda den. Vi visste det inte då eftersom nedspelen kom i fel ordning, men flöjtrudelutten är några toner ifrån en låt i Deja Vu som kom ut året efter Shadowgate. Flöjtens melodi gör att ett hål öppnar sig i trädet och i det hålet så hittar vi en ring. Ta ringen och backa sedan tillbaka till korridoren igen. Nu ska vi öppna dörren rakt fram och gå in i balsalen. Här möts vi av 3 låsta dörrar och en matta som verkligen binder ihop rummet. Vi börjar med att använda nyckel 5 på dörren uppe till höger. I det här rummet ligger en sfinx och tar det lugnt. Om vi försöker att gå förbi honom så kommer han att ställa en gåta som vi måste svara på genom att visa upp föremålet som är svaret. Det finns 6 olika gåtor och den man får är slumpmässigt utvald så egentligen så måste man plocka upp och släpa runt på de 6 föremålen tills man har svarat på gåtan. Dessa föremål är blåsbälgen ifrån jordglubbsrummet, kvasten från spegelrummet, hästskon från kenneln, kartan eller dödskallen från det lilla biblioteket och spegeln ifrån balsalen precis utanför sfinxens rum.
Som tur är så finns det dock ett trick som gör att vi bara behöver ett enda föremål för att komma förbi. Om vi använder kvasten på Sphinxen innan vi har pratat med honom så kommer han att acceptera den som rätt svar, oavsett vad han hade tänkt att ställa för gåta till oss. Innan vi går upp för trappan så noterar vi att det som bara ser ut som sprickor i trappstenarna är i själva verket lösningen till ett pussel längre fram i spelet. På den här våningen ligger observatoriet. Här finns två viktiga föremål som är lätta att missa. Det första är stjärnan på stjärnkartan på vänster sida av rummet. När vi har tagit stjärnan så kan man, om man tittar närmare på själva stjärnkartan, få en ledtråd om att den sitter lite löst på väggen. Vi väljer att öppna stjärnkartan och ser hur den glider ner från väggen och hittar staven gömd där bakom. Om vi tittar närmare på staven så ser vi att den är gjord av gjutjärn, vilket är bra att veta till ett senare pussel. Efter att ha plockat på oss alla de här grejerna så klättrar vi upp för stegen och hittar en vacker kvinna fastkedjad i tornrummet. Vi får en väldigt vag hint om att det är en fälla med kommentaren om att hon är vacker i månskenet. Vi tar silverpilen som vi hittade i början av spelet och använder den på kvinnan. Det visar sig att hon egentligen var en varulv, och om vi hade försökt att plocka upp föremålet som ligger bredvid henne så hade vi blivit dödade. Men med varulven död så kan vi lugnt plocka upp föremålet Dokum. Här misstänker jag att det har blivit lite fel i översättningen från engelska till svenska. Dokum är förkortningen som alla pergamentrullar får om man plockar upp dem, och i den engelska versionen av spelet så heter föremålet Blade, vilket inte heller verkar vettigt med tanke på hur föremålet ser ut. Men kanske tolkade översättaren det som att Blade är blad på svenska, och ett blad kan vara ett papper som kan vara en del av ett dokument. Det är min bästa teori i alla fall. Tillbaka i balsalen så ska vi efter att ha tänt en ny fackla använda nyckel 6 på dörren högst upp till vänster. Här hittar vi ett rum som tydligen är varmt fast det är kyligt i luften. Vi kommer snart att få svar på varför det är så. När vi försöker plocka upp valthornet som ligger på golvet så dyker nämligen en helveteshund upp för att hindra oss. Något som kommer ifrån helvetet tycker nog inte om saker som är heliga, så vi använder det heliga vattnet på hunden och skickar honom tillbaka dit han kom ifrån. Med woven borta så kan vi plocka upp hornet osört och klättra upp för stegen på vänstersidan av rummet.
Uppe på tornet så möts vi av en drake som vaktar ett föremål som vi vill ha, talismanen. Tydligen så ska man på något sätt räkna ut att stjärnan som vi tog ifrån stjärnkartan i observatoriet också är ett drakdödarvapen. Så vi använder det på draken och ser stjärnan förvandlas till en eldboll och förinta draken. Med draken ur vägen så plockar vi på oss talismanen och återvänder till balsalen. En låst dörr kvar, men vi har använt alla våra nycklar på andra dörrar och ingen av dem passar i den här. Kan det vara så att de har använt sig av det äldsta tricket i boken för att gömma nyckeln till den här dörren? Vi använder en av våra facklor på mattan i rummet och hittar nyckel nummer 4 gömd under den. Använd den på dörren och gå igenom. Ta facklorna från väggarna i korridoren och gå sedan ut igenom den vänstra öppningen. Vi är nu ute i friska luften och blixtarna ger oss ledtråden om att vi kan sätta järnstaven vi hittade bakom kartan i observatoriet i flagghållaren på muren. När blixten slår ner så kommer en skeletthand upp i golvet med en trollstav åt oss. Vi tar staven och rör oss ner för trappan till vänster. Här ser vi en påse och en kruka med guld på avsatsen. Vi kan ta påsen utan att något händer, men om vi tar krukan så går avsatsen sönder och vi faller ner i vallgraven och blir alligatorföda. Var är Bayou Billy när man behöver honom helt plötsligt? Vi väljer att öppna påsen på plats för att slippa att den tar upp plats i ryggsäcken. I den så hittar vi ett stort mynt och 3 små guldmynt. Vi tar det stora myntet och 1 av guldmynten och rör oss sedan tillbaka till korridoren. Nu är det dags att backtracka tillbaka genom nästan hela slottet. Vi ska till rummet nedanför där vi besegrade vålnaden med den rangliga trappan. Väl tillbaka så är det dags att dricka innehållet i flaska nummer 2. Det visar sig att den gör så att vi kan flyga en kort stund, vilket är precis så länge som vi behöver för att ta oss över den rangliga trappan. Vi står nu framför en staty av en enorm jätteorm. Staven vi fick från skeletthanden på balkongen har en orm inristad på sig, vilket ska vara ledtråden till att vi skulle ta oss till det här rummet och använda den på statyn.
Statyn börjar krympa och när den försvinner så hittar vi ännu en stav. Detta är staven som vi ska sätta bladet och silveräpplet på för att tillverka tidens stav, men vi saknar fortfarande äpplet. När vi kommer tillbaka ner för trappan så slutar förtrollningen att fungera och nu ska vi hela vägen tillbaka till korridoren bredvid blixtbalkongen. När vi kommer tillbaka till bron igen så ser vi att trollet är tillbaka och han är lagom nöjd med att vi försökte döda honom med spjutet tidigare. Så även om vi ger honom guldmynten han kräver i tull så kommer han att döda oss hur eller hur denna gång. Lösningen är att använda trollformen Humana som gör oss osynliga och låter oss passera oskadda. Fortsätt över borggården, genom korridoren och ner genom dörren i balsalen. Nu ska vi ta den högra öppningen i korridoren. Vi står nu i ett tronrum där den gamle kungen verkar ha blivit kvar. Efter att ha tänt en ny fackla så kan vi konstatera att en kung behöver en spira, så vi tar den vi hittade i kryptan och sätter den i handen på honom. När vi gör det så glider vapenskölden åt sidan och vi kan se ett ringformat hål i väggen. Som tur är så har vi ju ringen som vi hittade i trädet vid flöjten, så vi testar att sätta den i hålet. Tronen höjer sig från marken och avslöjar en hemlig gång. Gå ner i den och fortsätt framåt i nästa rum. Här ser vi två stenstatyer som är i allra högsta grad levande och kommer att döda oss om vi går igenom den vänstra öppningen. Ta den högra så länge. I det här lavarummet så använde vi trollformen Motari eftersom texten när vi lärde oss formen pratade om en demon som vaktade en bro i ett flammande rum. I nästa rum så har vi ett pussel med tre spakar att dra upp eller ner. Lösningen är det som såg ut som sprickor i trappan hos sfinxen, så vi börjar med att fälla ner den högra spaken, följt av den mittersta spaken och sen fäller vi upp den högra spaken igen. Vi har nu hittat silveräpplet och kan sammanfoga tidernas stav, men vi suger lite på den karamellen och går ut till stenstatyerna igen.
Om vi använder trollformen Illumina så blir statyerna förblindade och vi kan gå förbi utan att bli skadade. I det här rummet så hittar vi en stor brunn. Det stora myntet vi hittade i påsen på utkiksavsatsen har en brunn ingraverad och det ska ge oss ledtråden till att vi ska kasta i myntet i den här brunnen. När vi gör det så kommer plötsligt en kraftig vind ur brunnen och vi kan nu hoppa ner i den utan att slå ihjäl oss. På botten av brunnen så ser vi en flod och en gonggong. Vi använder klubban som hänger på sidan av gonggongen och slår på den för att tillkalla färgkarlen. Han vill ha ett guldmynt i betalning för att ta oss till andra sidan, så leta rätt på myntet vi tog ifrån påsen på utkiksavsatsen och åka över till spelets näst sista rum. Det har blivit dags att sammanfoga tidens stav. Vi börjar med att använda bladet på staven och sedan silveräpplet. Vi har nu supervapnet som kan besegra Lord Warlock. Nästa steg är att sätta nyckeln, eller talismanen, på rätt plats. Ledtråden till vart vi ska placera den fanns i boken vi behövde glasögonen för att läsa. Den talade om att vägen till ondskan kan bli vår om vi använder nyckeln där svärdet hänger. Så placera talismanen i öppningen med svärdet längst till vänster. Nu återstår bara att blåsa i hornet för att öppna dörren in till Lord Warlock, så ta ett djupt andetag och riv av en melodi. När vi kommer in i Lord Warlocks rum så ser vi att han redan har hunnit framkalla Behemothen och att allt hopp verkar vara ute.
Vi ber en stilla bön och använder tidens stav på behemothen och ser hur odjuret i raseri ger sig på sin mästare. Lord Warlocks onda planer är stoppade och behemothen återvänder till helvetet som den kom ifrån. Efter en lång resa hem så får vi träffa kungen och bli belönade med ett kungarike och den fagra prinsessans hand. Slutet gott, allting gott. Shadowgate är ett peka och klicka spel av den klassiska skolan där du måste klicka på varenda liten pixel på skärmen för att inte missa något viktigt föremål som är obligatoriskt längre fram i äventyret. Men ändå tillräckligt humant för att man inte ska slita allt sitt hår för att komma på lösningen på pusslen. För omväxlings skull så var faktiskt Shadowgate ett spel som jag ägde när jag var liten, till skillnad från de andra spelen vi har spelat igenom i den här showen. Så naturligtvis är det här spelet lite extra nostalgiskt. Som liten bison så har jag vaga minnen av att jag i alla fall kom förbi cyklopen, men sen var det nog stopp. Spelet har dock alltid varit med mig genom åren på grund av den fantastiska musiken. Alla MacVenture-spelen till NES har riktigt bra soundtrack som verkligen lyckas fånga stämningen i spelet oavsett om det är i en medeltida borg i 40-talets Chicago eller ett spökhus äventyret utspelar sig. Om ni vill höra hur de spelen låter och se mig ta mig an deras utmaningar så får ni gärna skriva det i kommentarsfältet. Jag är aldrig omöjlig på den punkten. Men med Shadowgate besegrat så vill jag tacka för att ni har tittat och jag hoppas att ni har funnit avsnittet intressant och lärorikt och att ni vill kolla in fler videos på kanalen. Om du är nytillkommen tittare så får du jättegärna klicka på prenumerationsknappen för att inte missa kommande djupdykningar i retrovärlden. Passa även på att likea videon så den får en fighting chance mot YouTube-algoritmen så att fler personer kan hitta den. Känner du dig extra generös i dessa hårda tider så kan du göra som Niklas, Jimmy och Arvid och stödja kanalen via Patreon. Länk finns i inforutan. Mitt namn är Bison och jag tackar ödmjukast för titeln. Hej så länge!